Bienvenue, welcome. Och som inledning på den här executive cooking-kursen så tänkte jag att vi skulle utbringa en skål för den största av alla konstarter, matlagningskonstens skål. Men du, alltså ta en sån här enkel grej som potatismos alltså, va? Det gillar jag jättemycket. Gumman brukar göra det ofta före till middag, va? Det är såna enkla grejer som jag vill lära mig på den här kursen. Eller, ja, till exempel då mos med kanske korv till. Jag tänkte just det, mosa, precis. Skål som sagt, va? Skål. Skål, skål Katinka. Skål. Skål. Fan, ska jag satt på med kavajen, va? Jag har inte raka mig heller. Alltså, bara vi inte krånglar till alltihopa. Därför att till sist så kommer ju ändå alltihop och blandas i magen, som man brukar säga. Skål för det. Alltså, kvällens meny har jag hämtat inspiration till från Frankrike. Gastronomins vagga. Och jag tänkte att vi skulle börja alltså förrätt göra grappa flamberad kycklingkorvar i sitt eget skinn. Och som serveras med en sparrispotatissallad med en lättdressing bestående av balsamvinäger och tryffelolja. Det där tycker jag låter väldigt krångligt. Ska vara nödvändigt att krångla till det på det där viset? Låter inte det väldigt krångligt? Jo, och alltså det här med kycklingkorvarna i sitt eget skinn. Vems skinn skulle det annars vara? Tack, Anton. Till huvudet ska vi ha färserad vaktel serverad med marokkanska linser och glaserade schalottenlökar. Alltså potatismos eller rotmos, mos överhuvudtaget. Det är ju sånt jag vill lära mig på den här kursen. Vi kanske kan komma tillbaks till det sen om jag får bli klar med menyn. Jag menar potatismos, krångligare behöver det inte vara. Nej. Just det. Men, och till dessert då, så ska vi göra apelsinturbaner med chokladmos och citrus. Chokladmos? Det har jag aldrig ätit. Vad är det? Ja, det är som chokladpudding. Jaha. Jag kanske är gammaldags, men varför inte säga chokladpudding då? Ja, det är för att tillfredsställa vissa kursdeltagares behov av att höra ordet mos uttalas. Kommer vi att gå igenom så här grundläggande saker också? Som till exempel potatismos? Ja! Hur ska man hålla den här nu då? Jaha, okej. Okay. Ja. Nej! Jäklar! Jag tar en ny. Det är visst vanligt att såna här kurser blir inledningen på romanser. Så. Ja, jag har aldrig tänkt på det. Ja, jag vet inte. Det är väl den här sensuella, romantiska stämningen som vilar över matlagning. Jag börjar till exempel alltid tänka på min favoritbok när jag lagar mat. Borta med vinden. Ja, jag brukar läsa den på bussen. Jag har mer än jämnt. Liksom, kan den nästan utan till. Skalet och Hara var inte vacker, men det var en sak som männen inte märkte när de väl en gång fångats av hennes tjuskraft, så som nu tvillingarna talat om. Skalet? Mm. Visst. Fast ja, egentligen så tycker jag inte om att laga mat utan musik. Så det, Bo Kaspers. Kanske du och jag. Nu är vi ett annat slag. Är vi ett undantag. Du och jag. Skulle inte du göra turbaner och de där? Jo visst, ja. Nu får man intryck av att ni praktiskt tagit ihop. Håll käften, ja, men hon verkar ju mycket mer sugen på gubben. Skit på dig. Ska det inte vara salt i den här? Jag ska hjälpa dig. Jaha! Vilken skillnad. Ja. Hoppas att vi snart får lära oss att göra mos också. Man vill hinna allt detta innan Gertrud kommer. De här kycklingkorvarna. Skulle man inte kunna tänka sig att servera mos till dem? Jag vill ju bara veta om Fredrik, den här apelsinturbanen är klar nu, tror jag. Vad ska man göra med den? Ja, du ska ha, jag är väl i min fulla rätt att säga mos. Alltså, du håller käften, gubbjävel, om du säger mos en gång till. Vad är det du säger, Fredrik? Hej. Ja, du. Vad är det här för kurs egentligen? Blir det ingen mos? Ah, nej, nu gick strömmen. Mos! Mos! Släpp mig! Jag ska döda honom! Jag ska döda honom!
kursen är slut nu, Fredrik. Mm. Ja, sover han? Ja, äntligen. Kräktes han? Ja. Bra. Jävla apa. Men vad hade du tänkt dig då? Fredrik Segemyr håller en matlagningskurs. Jag menar inte Fredrik, jag menar hon, Katinka. Men jag sa att det inte var din typ. Ja. Kom och lägg dig istället.